I samband med en jobbresa till Göteborg stannade jag kvar i någon dag, bland annat för att besöka Volvo-museet. Förutom bilar, som det var ganska gott om, och traktorer och lastbilar förstås, så ja, till och med båtar och gitarrer fanns att se. Jag låter bilderna tala. Ja, efter en dag fylld med personbilar från olika årtionden, lastbilar och traktorer och lite annat och ja, till och med en bil byggd av Lego som ni ser här, så var det dags att bege sig vidare ut på nya äventyr. Men det var kul att ni tittade på filmen och så hoppas jag vi ses igen. Adjö!